Jag ska faktiskt börja dagen med att köra Hanna. Alltså tror ni jag kan bara på mig linnet? Eller kommer jag frysa? Alltså jag fryser ju alltid. Jag tar tillbaka till vad jag har sagt, att det är bättre att handla på förmiddagen på Maxi. Det är det inte. Det är fan mer folk nu. Och den värsta sortens folk också. Jävlar, jag ska inte flytta sig! Jag var inne på Systembolaget också, för det ligger precis vid vägen ut, eller entrén. Så jag köpte ett vin till Tilla för att hon har flyttat. Så jag ska på typ så här inflyttning/utflyttningsfest. Jag kommer inte visa det, för jag tror att den här videon kommer komma upp innan jag hinner ge det till henne. Och jag vill överraska. Och sen så passade jag på att köpa lite cider som jag kan dricka. Jag köpte även lite extra, typ några sådana smaker som jag inte smakat innan. Som jag tänkte att jag och Sebbe ska smaka sen under hans semester. Och jag blev helt svettig där inne på Systembolaget. För jag kom på, fan jag har ingen legitimation med mig. Jag har liksom aldrig med mitt körkort eller jag springer liksom inte runt med mitt pass. Sen kom jag på att jag har ju lagt in mitt pass på BankID. Jag trodde det var på Kivra, så jag bara letade där och jag hittade ingenstans. Jag bara, vad fan är det? Så ringde jag Sebbe, han bara, med det på BankID. Jag bara, jaha! Och sen så blev jag så här osäker, kan man legitimera sig med liksom BankID än? Så det, tar de det som giltig anledning? Men det gjorde de, så jag fick handla. Yay! Jag har köpt mitt godis till helgen. Vi tar en Polly. Jag köpte även lite fika, för jag blir så sugen på fika. Så tänkte jag att jag och Sebbe kan fika i eftermiddag typ. Så ska jag göra lite kaffe. Köpte en kanellängd. Sen så köpte jag ett sånt här fint bröd som jag tänkte att jag ska steka i smör. Jag köpte kantareller som jag också ska steka i smör. Tänkte jag att det kan vi ha till lunch. Jag köpte lite frukt, jag köpte broccoli till middag, då köpte jag mer, lite mjölk, lite småmat till nästa vecka. Jag började inte köpa så mycket för vi hade typ allting hemma till matlådorna. Det var en till sidor, alltså de här är så himla goda, de här Liquid Industries. Det är Bellini Project och sen även den med grapefrukt heter det faktiskt på svenska. Den är jättegod, jag smakade dem när vi var på Leons student och jag bara, de här var goda. Då skulle jag köpa dem förra helgen. För då var vi också på Systembolaget efter vi hade varit på Asian Market. Men de var helt slut. Helt länsat. Så det var fler än jag som ville ha dem. Kolla min superroliga lunch. Bröd med smör. Det var hårt utanpå. Det var ett levainbröd. Men det var ändå gott. Det hade kanske varit lite roligt med något pålägg på. Men vi har ingenting. Kantarellerna ska spara till imorgon. Men jag kände inte för att äta nudlar idag, för vi ska äta nudlar till middag. Så jag bara nudlar två gånger i rad. Visserligen är det olika sorters nudlar, men ändå. Vad har då hänt här sen senast? Det här stöket åker inte jag riktigt med. Så jag tänkte faktiskt att jag ska försöka fixa lite så här bland alla mina hobbygrejer. Sebbe har varit jättesnäll och sprang in på Ikea på sin lunch och köpte såna här insatser till mig till min Kallax-hylla. Så när man har satt ihop det blir det liksom en låda. Insatserna ska jag ju ha här. Här är lite dammigt om man säger så. Vi ska se hur det var man gjorde. Jag har ju bara två insatser nu, så jag tänker att jag ska sätta en här och sen en här. Man skulle sätta den
Sådär. Och så skulle man rita bakom. Och sen så ska man då ta den här grejen och sätta in. Nu fick ni er en smälla. Och sen så ska man bara skruva fast de här i själva hyllan. Det blev bara lite problematiskt här nere för att här ska den skruvas i. Här där jag har gjort ett hål. Jag hoppas att det funkar. Vi får testa sen när jag sätter i lådan, annars får jag bara ta bort den. Du har inte syrit en enda gång. Nej, kanske inte. Hur duktig börjar du bli på det här? Jätteduktig. Ja. Du borde nästan gå på hemfixa nu. Ja. Ja, så du kan åka hem till folk och göra sånt. Ja, gud vad kul. Nu ska vi se. Nu kanske jag börjar svara, för nu kanske inte går så. Nu börjar jag svara. Okej. Okay. Så tips från coachen. Lita inte på beskrivningen med den här grejen man skulle rita där bort. För att den gör ju så att lådorna är längre ut än vad hyllan är liksom. Så det är jag ju inte nöjd med. Om ni ser här vad jag menar, alltså den här är utanför. Jag vill ju att de här ska vara liksom inuti hyllan. Det var lite det jag misstänkte när jag skruvade här faktiskt. Vi gör så att vi sätter i en låda så att jag bara så här kan se efter hur liksom långt in den behöver vara för att det ska se bra ut. Och så skruvar vi i de här uppe. Så har jag ju liksom en guide och jag vill ha det. Så. Och så får vi ta ut den här. Kan vi sätta den här istället. Nu blev det perfekt. Den andra lådan här. Nämen, titta här. Kolla här, det här blir ju perfekt. Så de här lådorna som man liksom kan öppna så här tänker jag att jag ska ha på de två nedersta raderna. Så får jag se vad jag vill ha i de andra. Jag kanske någon så kanske jag inte har någon insats alls. Annars tänker jag att jag typ vill ha korgar eller någonting. Vi får se lite vad jag bestämmer mig för. Men jag tar lite så här i taget. Bara för att känna efter hur det ser ut och hur jag tycker att det blir bäst liksom. Sista lådan. Tada! Kolla, kolla. Och som sagt så blir det liksom hela raden dit där sen som jag tänker att jag ska ha. Sån här i. Nu behöver jag bara lite så här bestämma mig för vad jag faktiskt ska ha i de där lådorna. Alltså en massa olika grejer här. Jag har allt från tyg till andra sytillbehör, till virkgrejer, till garn, till papper, akvarellfärg, kameraobjekt, alltså allt möjligt. Det får ju liksom inte plats för några så här jättestora grejer där. Jag tänker om jag kanske ska ha lite sy- och virktillbehör i alla fall. För jag har en sån här. Den här har jag köpt second hand. Jag tycker den är så jävla snygg. Den här uppdelaren som är i metall. Om den får plats. Nej! Fan! Den var typ en sån här bit för stor. Jag känner att jag får suga lite på den karamellen. Så under tiden så ska jag försöka sortera mina pennor lite för att jag har pennor överallt. Jag vill typ sätta vissa av mina pennor, alltså de som jag så här använder mest och typ de färgerna som jag så här tycker om mest och har mest användning för, vill jag sätta i krukor eller någonting så att de är framme. Så jag behöver pilla bland de här grejerna. Här. Yay. Ja, vad är den i alla fall? De är typ
lite skitiga. Jag har tagit av dem, men det har varit så stearinljus i innan, så där är lite sånt kvar. Men skitsamma. Jag tänker att i en så ska jag ha så här blyerts liksom. Och då kommer jag liksom ha fram alla färger, för alla de här är ändå så här, har jag användning för, och man kan ju göra dem ganska så här dova. De tar inte upp så mycket plats. Sen så tänker jag också att jag ska ha lite så andra slags pennor här. Jag har lite såhär vita så här roller pennor. Jag har de här Micron. Tror de heter. Pigma Micron pennorna. Älskar dem. Bästa någonsin. De finns i massa olika tjocklekar. Och så har jag svart, och sen så har jag några som är i, jag vet inte hur stor färgen på. Det gör nog inte. Men de är till så här bruna, mörkbruna istället. Mycket snyggt. Man tänker liksom inte så här när man direkt tittar på dem att bara, åh, den är brun. Utan det är mer så här bara skönt för ögat att titta på. Så de kör vi också här i. Man kan se på deras korkar också vad som är vad. Vilket är väldigt nice. Jag älskar när pennor har liksom så här sin färg och tjocklek på korken, så att man kan säga det så. Vi ser, där får jag plats lite till. Om jag kanske ska ha mina sådana tuschpennor, för jag har ganska många Tombow-pennor. Jag trodde inte jag hade så många som jag hade. Jag vet inte riktigt om de får plats här också. Det kanske är lite väl mycket. Nej! Det blev skitbra. Sen så har jag också en jävla massa av de här Crayola Super Tips, som är såhär barn-tuschpennor. Jag har en hel sån här låda. Och då tänker jag att jag ska välja ut typ de färgerna som jag så här använder mest. För några av dem är liksom riktigt hemska, så här riktigt skrikiga och skitjobbiga. Eller om jag bara sorterar upp dem och bara sätter dem i typ rätt färg. Jag har ju faktiskt två här, så jag kanske får plats med alla ändå. Vi testar. Det är bara det att jag har så sjukt många. Nu har jag också så här typ alla grejer framme och så här på borden. Alltså jag har haft igång alla hobbies man kan ha igång. Jag har virkat, jag har ritat, jag har hållit på med den här boken, jag har klippt och jag har klistrat. Sen har jag lite syprojekt. Och sen har jag annat. Jag har målat. Och alltså så här, jag har haft allt framme. Och alltså så här, om jag är uppe i projekt, så vill inte jag så här. Alltså så här har jag alltid varit ända sedan jag var barn. Alltså jag vill inte så här, jag vill inte plocka undan det, utan jag vill låta det ligga kvar. Så att jag liksom kan fortsätta där jag var. För att jag kanske så här, ja men antingen att jag behöver liksom, ja men, göra andra grejer. Gå och lägga mig, eller kanske jag behöver jobba eller få annat gjort liksom. Så jag inte kan göra det mer. Då vill jag liksom så här bara kunna pausa i det. Och sen komma tillbaka och fortsätta där jag var. Men det blir ju lite jobbigt när man liksom så här har tagit över hela matbordet och hela soffbordet. För vi har ingenstans att äta. Sebbe sa det att han tyckte det var lite jobbigt att jag hade lagt mina saker överallt. Och jag kan väl hålla med om det. Så min tanke är faktiskt, inte idag, men någon annan dag, att jag ska flytta lite på mina skrivbord. Just nu har jag ett litet skrivbord till min dator där, men jag tänkte att jag ska flytta ut mitt stora skrivbord som står inne i vårt gamingrum. Så ska jag ha det här ute istället. Så att jag har plats då till min dator, och sen så har jag plats till min symaskin. Och sen så har jag liksom allt mitt garn där, alla mina såna här pennor och pysselgrejer. Så att allting liksom är samlat på ett samma ställe. Och så kan jag också så här, om jag är uppe i ett projekt, så kan jag liksom låta det ligga kvar. Och liksom lämna det. Och sen komma tillbaks till det igen, och så kan det ligga kvar och se likadant ut. Kolla, kolla. Väldigt bra färgsorterat ändå av mig. Nu får de faktiskt stå framme här lite på bordet, för att jag använder ju det här just nu och jag har inte det där än.
Jag vet fortfarande inte vad av mina grejer jag vill lägga. Jag kanske ska lägga typ mina så här konstnärsblock och typ akvarellfärger och sånt i de där lådorna. De här grejerna här. Här är ju en massa så här konstnärsblock och typ akvarellblock och sånt. Och sen så har jag även så här jävla massa papper, skrivpapper. Så här har allt stått, alltså verkligen helt kaos sen jag och Sebbe hade livestream. Och det är länge sedan. Men jag har bara inte orkat ta tag i detta. Det ser fortfarande inte bra ut, men det är ju i alla fall bättre än innan. Vad är det första jag gör när jag sätter mig här? Jo, spiller ut kaffe på typ hela bordet. Så ovanligt av mig. Alltså jag har inte druckit kaffe på så länge. Det var någon dag jag gjorde kaffe och så, alltså jag vet inte, jag tror nog mjölken jag hade i var dålig eller någonting, för att det typ skar sig jättekonstigt och det smakade för jävligt. Och efter det så har jag liksom inte, så jag typ velat spy varje gång jag tänkt på kaffe. Men det här var gott. Jag har varit och lämnat en liten kakbit till Sebbe. Han sitter och streamar. Han är faktiskt ledig idag. Sa jag det innan, kanske. För han ska jobba nu i helgen. Så han är ledig idag på fredagen istället. Och jobbar lördag söndag. Vi testar. Lite torr. Jag är så sugen på att baka. Men jag orkar inte. Alltså min energinivå just nu är på noll. Ni vet när man kommer in i sådana perioder när man så här, alltså man orkar inte göra någonting. Jag är bara så trött hela tiden. Och jag, alltså jag sover inte. Jag kan inte somna. Jag sover dåligt och så här. Jag sover en timme, vaknar. Sover en timme till, vaknar. Jag bara så här, får ingen bra sömn liksom. Och då är jag så himla trött på dagarna. Jag har i alla fall hittat ett sätt som gör att jag så här ändå kan somna. För det har varit några nätter där jag liksom så här, alltså klockan har liksom så här blivit 4-5 och jag har inte somnat än. Och alltså jag blir så frustrerad och liksom så här får panik. Det är liksom så här, för att jag vet liksom, om jag inte har sovit, jag kan jag liksom inte göra någonting. Jag blir helt förstörd. Jag är väldigt beroende av min sömn. Så blir man ju liksom ännu mer så här bara, åh, jag har inte sovit, jag kan somna. Blir helt sjuk i huvudet liksom. Men jag har börjat läsa på kvällen, så jag brukar typ gå och lägga mig vid typ 9-10, beroende på. Nu har jag börjat läsa en bok och läser kanske en timme. Sen har jag haft lättare för att somna. Tyvärr, boken som jag läser just nu är skittråkig. Kanske därför jag somnar. Det känns inte som det händer någonting och den är bara tråkig. Och det är typ Badhytten heter den. Det skulle vara så här en typ deckarkomedi, men alltså den är ju inte rolig. Så nej, den har inte alls varit kul. Men jag bad er om lite boktips på Instagram. Ni får jättegärna, om det är någon av er där ute som är så här lite bokfantast och läser mycket, så får ni jättegärna skriva i kommentarerna vad era favoritböcker är. Jag tycker om allt möjligt. Det behöver heller inte bara så här vara skönlitteratur, utan jag är öppen för allt typ. Men jag tänkte nästa vecka så tänkte jag att jag ska åka på second hand. För att alltså de har så mycket böcker. Så tänkte jag ska leta där. Och på PMU här i Helsingborg, alltså de har så bra sorterat också. Det är som att liksom gå in på ett bibliotek. Så det är lätt att hitta också. Så länge man liksom kan författarens namn så kan man liksom hitta. Och de har så mycket pocketböcker. Så jag tänkte att jag ska göra det. Kolla runt där lite. Se vad jag hittar. Jag har en bok som jag vet att jag vill köpa. Som jag inte har läst men som jag måste läsa. Om jag inte hittar den på second hand så tänker jag ska också åka till Akademibokhandeln och köpa den där. För att jag vet att den finns där. Men har jag tur så kan jag hitta den på second hand innan jag blivit av mitt bibliotekskort.
För jag tänkte det här en vecka bara, jag ska åka till biblioteket och så kan jag låna någon bok där. När vi flyttade så blev jag av med hela min plånbok. Så jag har ingen aning om vad mitt kontokort är. Jag har ingen aning om vad mitt körkort är. Och då försvann också liksom så här bibliotekskortet. Mitt truckkort. Och sen lite annat sånt här smått och gott som jag också har. Alltså det ligger ju någonstans här i lägenheten. Men var? Det vet jag inte. Ingen aning. Det lär ju komma fram någon gång. Det var en gång. Jag blev av med mitt körkort. Kunde inte hitta det någonstans. Alltså det gick så långt att jag... Alltså jag fick polisanmäla det. Att det liksom så här var borta. Precis efter jag hade gjort det. Hittar jag det. Alltså det är så typiskt mig. Det är därför jag så här, om jag blir av med grejer så bara jag... Jag skiter i det. Och så... För det bara var så att det kommer fram. Men då hade jag i alla fall turen. För jag fick ringa dit där igen och bara säga. Jag hittade det liksom. Och så var det lugnt. Så behövde jag inte så här fixa ett nytt körkort eller någonting. Så det var ju skönt. Men jag blev också av. Och det är flera månader sedan också. Det var innan vi flyttade. Det var ett bra tag innan vi flyttade. Jag blev av med mina AirPods. Har varit om med dem hur länge som helst. Jag hittade dem. Härom veckan. Låg i min jackficka. Men där var de i alla fall. Hade de i 3 dagar. Sen blev jag av med dem igen. Jag vet ju att grejerna kommer att dyka upp någon gång. Det är bara så en fråga om när. Sådär. Jag har ju startat en ny junk journal. Äntligen har jag fått den här inspelad med det här sättet som jag verkar. Att jag blev färdig med kjolen för typ 2 helger sedan. Och så har jag bara så här skulle spela in där jag visade tröjan tillsammans med kjolen på. Men det har liksom bara inte blivit av. Men nu har jag fått det gjort. Så kan ni få se här i vloggen också hur det blev. Jag blev faktiskt väldigt nöjd med det här sättet. Min tanke bakom det här är ju att typ så här ha en bikini under och ha den här ovanpå. Det har inte varit så mycket bikiniväder. Så nu när jag spelade in det här så hade jag bara på mig alltså det här bruna linnet jag hade innan. Och sen så har jag så här cykelbyxor under. Och det luktar gott. Gott. Ja. Här har vi dagens middag. Jag tänkte faktiskt ta mig ett litet kvällsdopp. Det här blir första doppet för i år. Är det? Ja. Ja. Kolla där borta på badbryggan. Där är ingen. Jag kommer ha den helt för mig själv. Jag tappar nästan mobilen. Alltså det kom en dansk och pratade med mig och... Alltså så här, jag tror jag förstod typ 3 ord vad han sa. Och han försökte ha en jättelång konversation med mig och ställde massa frågor. Och jag bara stod där och bara... English, please. Och det känns så dumt att säga det liksom. För att så här, många danskar vill gärna prata danska med en. Men alltså förlåt mig, jag förstår ingenting. Så, ja. Han frågade mig efter så här vandringstips. Ser det ut som att jag vandrar? Oh,
Nu får ni verkligen vara med och bada här. Jag skulle ha haft med min sån här GoPro, eller min fejkade GoPro. Så kan ni vara med verkligen. Alltså det var så sjukt skönt att bada. Alltså jag trodde det skulle vara riktigt jävla svinkallt. Men alltså som sagt, det var typ varmt. Jag badade hur länge som helst. Och det var så skönt och härligt. Vattnet var ganska grumligt. Men alltså det var typ ingen tång och sånt där. Och man kunde så här se botten. Jag är lite kräsen när det kommer till såna grejer. Jag är lite så här mässig. Jag vill gärna kunna se vad som är runt omkring mig. Så det inte kommer någon jävla fiskjävel och biter en i benet eller någonting. Eller om man trampar på något äckligt. Alltså det var så skönt. Så jag måste göra det här oftare. Nu har det ju inte varit så fint väder. Det har ju regnat varje dag i en och en halv månad. Så det har ju inte så direkt funnits något tillfälle. Men om det fortsätter vara fint väder så vill jag helt klart bara så här cykla och ta ett kvällstopp oftare, för det var så skönt. Och det var så skönt att komma iväg och så här lugnt och härligt och tyst. Som balsam för själen, säger man så? Jag vet inte. Jag har en ny hobby. Igen. Jag har köpt en bok. En så här skrivbok. Alltså så här innan, jag har så här testat på att göra så här bullet journaling och det är absolut ingenting för mig. Alltså det finns ju inget mer så här ångestframkallande än en bullet journal. Att så här ständigt ha pressen på att man behöver göra någonting bra och man ska rita upp så himla fint och perfekt och alltså nej. Jag gillar liksom idén av det. Att få lov att vara liksom kreativ och få rita och måla och så här. Och organisera, men alltså det är ett helvete. Jag så här la det på hyllan efter typ 3 månader av att jag gjorde det. Har försökt plocka upp det igen, men så här alltid liksom bara så här skitit i det till slut för att det är absolut ingenting för mig. Men sen så har jag fått upp massa på TikTok om så här junk journaling. Och det är då att man har en typ dagbok. I den så kan man göra i princip vad som helst. Man kan skriva i den, skriva om sin dag. Man kan så här rita någonting, måla någonting. Man kan klistra in foton. Och en stor del av en junk journal är att man så här samlar på skräp. Som man även kan använda till att då klistra in. Och har som minne liksom. Typ om jag hade fått ett kvitto. Nu när jag handlade glass så hade jag sparat det kvittot och klistrat in. När jag liksom skrev om den här dagen. Och kanske lagt till något foto på när jag badade eller någonting. Nu kommer jag göra det. Men nu har jag inget kvitto. Tyvärr. Jag bara, jag fick inget kvitto. Jag har fått upp det på TikTok hela tiden. Och jag bara, alltså jag måste göra det här. För att jag... Alltså så här, jag älskar att minnas saker. Och jag älskar att titta tillbaks på saker. Jag är väldigt så här nostalgisk av mig. Men jag har inget minne.
Så jag kommer liksom inte ihåg saker jag har gjort. Fråga mig vad jag gjorde den här tiden förra året. Inte en jävla aning. Vad hände för en vecka sedan? Har inte en aning. Alltså jag glömmer saker så snabbt. Jag känner typ så här att så här, för några år sedan, min hårddisk i hjärnan bara tog slut. Jag kan liksom inte så här. Där är inget minne kvar. Jag kan inte lagra någonting. Jag bara glömmer allt. Jag tycker det är jobbigt. För att jag vill så gärna komma ihåg saker. Och det är lite därför jag har så här lite problem. Med att jag känner att jag... Alltså jag vill gärna fotografera saker. För att jag vill gärna ha foto att titta tillbaks på. När jag då ser de fotorna att förhoppningsvis kunna komma ihåg saker jag har gjort. Som för många andra så ligger liksom bara så här mina foto på min iCloud. Alltså... Ska jag kolla hur många bilder jag har på min iCloud just nu? 41 389 bilder och 2756 videor. Och ja, de bara ligger där och det är inte så att man kanske sitter och så här tittar igenom sitt fotoalbum på mobilen. Jag gör inte det jätteofta. Så jag har länge känt att jag så här vill alltså göra någonting av fotorna, göra någon fotobok eller göra något liknande. Sen så såg jag det här på TikTok och jag tänkte, alltså det här är perfekt. För här kan jag både så här skriva ut bilder som jag vill minnas och sen så kan jag även skriva om själva händelsen så att jag verkligen kommer ihåg den. Och sen så kan jag liksom så här försöka vara lite kreativ och ja, göra lite allt möjligt. Jag har ju filmat shorts på det här som ni vill se när jag gör grejerna. Så håll utkik här på YouTube för det har nog kommit upp. Någon short. Och det kommer komma fler. Men så här, jag har gjort en så här presentationssida. Här har jag med så här bara satt bilder. Den här tyckte jag blir lite rolig och färgglad. Jag har lite så här velat klistra in bilder från det gångna året. För att jag ville att den här skulle starta på 2024. Så jag har så här satt in lite från ja, saker som har hänt. Ja, klistrat in det och gjort lite fint och så. Men jag har inte så här varit jättenoga. För att jag visste inte om att jag skulle göra det här tidigare i år. Så jag har inte sparat massa grejer och sånt. Men sen jag köpte den här så har jag faktiskt sparat grejer. Som jag ska klistra in och skriva ut lite mer bilder och sånt här. Här har vi från midsommar. Det här är min grej. Och det jag tycker är det skönaste med det här är att jag känner inte någon press. För att jag... Alltså så här, jag tycker om att rita och måla och allt sånt där. Men jag har så sjukt höga krav på mig själv. Och jag vill alltid att det ska bli perfekt. Och att det ska se bra ut. Och jag har en bild i mitt huvud på hur jag vill att det ska bli. Och om det inte blir så när jag gör det så blir jag bara irriterad och tycker det är fult och vill inte göra det igen. Så ja, alltså mina krav när det kommer till alltså det mesta så här kreativa är... höga. Men här känner jag liksom inte så här att ja, alltså så här, här har jag bara så här ritat någonting random och jag bara så här känner inte ens att det behöver bli snyggt. Jag bara gör vad jag känner för. Jag bara så här klistrat in klistermärken som jag bara, ja, men det här ser väl kul ut. Jag gillar färgerna. Alltså ni fattar så. Jag känner inte den här pressen och det känns jättekul för då kan jag liksom så här rita och måla och hålla på med klistermärke. Jag är ju besatt av klistermärke. Och liksom så här, och hålla på och bygga upp sidor med massa lager och grejer. Och gör allt sånt där som jag tycker är kul. Utan att jag känner att det måste bli perfekt. Så alltså det här har varit så jävla roligt. Och som sagt, jag kommer att fortsätta och jag ska försöka filma så mycket som möjligt också när jag gör det. Så att ni också får se och vara med. Och ja, här är boken jag valde. Det är en Lechtum, heter de det? Jag vet inte. Men jag valde i alla fall den här mintgröna och sen så valde jag den sortens bok för att den har ganska tjockt papper. Och jag vill kunna så här rita och skriva med tuschpenna utan att... Var rädd för att det liksom så här blöder igenom pappret och syns på andra sidan. Jag behöver duscha och tvätta håret. Jag doppar ju håret i havet. Och jag vill inte sova med havshår. Så jag tänker att det får faktiskt vara allt för vloggen idag. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa. Hejdå.